Ladies and gentlemen, this is Cinerama. Det var vår första campingsemester ut i Europa i herrans år 1955. I Rom kom jag att uppleva först den magnifika evenemangsarenan Colosseum och sen, som grädde på moset, en av de första Cinerama-biograferna i Europa. När mörkret föll ut i salongen hördes från alla håll högtalarutrop: silence, silence, silence! Min syster Nös fick snabbt ett silencio från en trött italienare bakom. När ridån gick upp så satt vi då i den här förnämliga berg- och dalbanevallen. Och sen begynte färden, som kändes inte helt annorlunda än det från min favorit på danska Klampenborg, den gamla klassiska träbanan. Cinerama använde sig av tre projektorer och en speciell tekniker som skötte skarvarna mellan de tre 35 mm filmerna på jätteduken. Dessa för att inte skulle märkas. Vid inspelningstillfällena så la man skarvarna gärna i pelare, träd eller husväggar. Men tyvärr syntes de speciellt i ljusa bilder. I det rundade vinterpalatset i Stockholm fick Cinerama sin svenska salong med nya filmer nästan varje år. Windjammer, Song and War, Way of the West Was Won. Inte än om Grimmbröderna, Bruna Grimm. Jag såg dem allihop. Denna underbara salong revs på 80-talet i traditionen av huvudstadslösa kulturmord på biografer. Min första religiösa upplevelse efter avhoppet från söndagsskolan fick jag dock redan två år tidigare, som 11-åring 1953, då Cinemascope kom till nybyggda Forumbio i Folkets hus. Eftersom släkten levererade semdomarna till premiären så kunde jag smugglas in på detta barnförbjudna äventyr. Filmen hette Den purpurröda manteln, The Rope, och var en story straight out of the Bible. Filminnovatörerna hade nu via en så kallad anamorfisk glins tryckt ihop 35 mm remsa och vid själva inspelningen, och vidgade sen vid uppspelningen. Och nu fick alltså Jesus och rövarna plats i samma solnedgångspanoramabild. Och folkhopen var stereofonisk. Och de irriterande skarvarna vore försvunna. Varför nu all denna vidvinklighet? Jo, med televisionens framfart på 50-talet gällde det för biobranschen att slå tillbaks mot den svartvilla lilla helaka rutan som lockade miljoner. På 50-talet harverades biobesöken. 3D-film var först ut. Jag minns att på Saga Bio så såg jag min första 3D-film bak de rödgröna glasögonen, visserligen i svartvitt, men jonglörens tallrikar rasade effektivt över de främsta bänkarna där jag satt för 1,80. Efter bänk 5 kostade det 2,50. 1958 for vi till världsutställningen i Bryssel, som förstås bjöd på åtskilligt slukande audiovisuellt. Shall we include feminine beauty?